Välkomna ska ni vara tillbaka till, vad heter, Lucky Islands på Lucky Islands Cubecraft. Tänkte börja med att visa här. Ja, det här har inte jag sett förut faktiskt. Nej, man hoppar ju inte förbi det, man tänker. Ja, man fjongar iväg på de där pressure platesen där uppe. Så nu kör jag F1 här. Får ni titta på min statistik här? Får ni titta riktigt noga? Jag har dött 44 gånger, men hon dödat 109. Hur många spel har du spelat? Gameplay 65. Åh, jäklar, jag har 15. 9 timmar, 18 minuter, 51 sekunder. Vad mycket hade du? 2 timmar, 18 minuter. Ja, men på Games Played. 15. 15, okej. Okay. Ja. Snart i fatt. Ja, jag vet inte fan. Ja, vi tänkte gå till team här och så ska vi hitta... Slog jag på någon nu? Ja, det kanske du gjorde. Vi har stängt av spelare. Jag måste kolla. Show everybody. Ja, det står ju för fan i en klunga här ju. Alltså, gör det? Ja, fan. Ja. Show friends. Så. Ja, det är så skönt om man gör det. Ja, det är rätt gott. Så vi ska hitta ett spel här så ska vi pausa lite grann. Så vi stark tillbaka. Så där, då var vi tillbaka. Hej! Och vi är på någon jukeboxbana här. Ja. Party heter den, va? Ja, precis. Party heter den. Ja, den här har nog inte jag sett, tror jag. Oh, inte... Wow! Jag tror jag kan komma på i alla fall. Åh, oh, Osberg! Oh, ska vi se. Åh, oh, lag! Ja, precis. Ah, vad är det? Brinnande zombie! Får något kul av Åsberg. Ah, fan. Stå stilla, Åsberg! Pila. Första lackerblocket var en brinnande zombie. Vad trevligt. Nice. Ja, det var inte så tokigt faktiskt. Nu har jag en stack med pilar. Aha. Fick jag av en snäll åsbergare. Oh! Ja, superlagg. Ja. Sen har vi fått någon vapen än. Ah! Diamantsvärd! Åh, en sån där... Åh, nu dör jag nog kanske. Nej, det tycker jag inte du ska göra. Jag är jättehögt här. Oh. Akta dig jävlar, där är du. Jag har 3 region wands, det är det jag har fått. 3 region, jaha, ja. Alla likadana. Men du har svärd, va? Ja, det fick jag ju i kittet. Ja, vad bra. Så stensvärd har jag, men... Precis, ska vi försöka ta oss... Här får du en sån. Aha, titta där ja. Trevligt, trevligt! Det känns lite onödigt med 3 kanske, men visserligen det går ju att... Man kan ju använda alla, då regenerar man ju jättefort. Exakt, du kan ha dem på rad, ja. Ja, precis. Ska se. Oh, pilbåge med explosion. Jaha. Det är trevligt det. Hopp. Det vill jag ha. Men jag behöver en vanlig pilbåge också. Det skulle vara trevligt. Lightning wand. Jag tänkte om vi skulle gå över. Ja, ingen mat, ingen armor, ingenting. Nej, jag har 3 brödare. Det står en och slår på mig med ett svärd hela tiden. Ja, såklart det är. Såklart det är. Ja. Kan du sluta stå i mig, Joel Cool? Joel Cool! Om det är ditt riktiga namn! Jag har typ ingen liv kvar. Jag har tagit skada och så är jag hungrig. Ja, jag är också hungrig. Men vill du ha bröd? Och det är en blaze nere i källaren här. Vill du ha brödare? Ja, det vore gott. Mm, då kan vi hoppa över till dig här. Jag slänger ner håret där. Jaha, okej. Okay. Där är jag. jag kommer över. Ja, den där står bara och slår irriterande. Så. Så! Nu ska vi se, nu kanske jag kan... Nu kommer jag hila. Det borde ju finnas mer lucky blocks här. Det är jättestort det här stora huset här. Ska se jättestort på... det här stora huset. Men kan du sluta stå i vägen till mig? Tack så mycket. Nej, det var inget hus. Det är en jukebox. Det var bara en platta liksom. Jag går över till en ny ö. Okej. Okay. Och förhoppningsvis så hinner jag ta det där lucky blocket och inte dö. Är det bro där? Är det vad då? En bro. Jag gör en bro, ja. Jaha, du gör en bro. Du har block redan. Yes. Aha. Jag gör en bro, bro. Ja, jag känner att jag är väldigt oequippad här. Jo, samma här. Jag har ju i sig diamantsvärd. Och här har vi... Åh, här har jag gjort ett hål. Det är någon som har dött här. Nice. Ja, jag har stensvärd och stenpickax. That's it. Dör här. Jag skulle vilja ta den här och göra bröd. Aj! Åsa! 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 Ser inte dig. Jag hoppade över på... Där är du kanske, ja. Jag ska se upp här nere vad de har tagit grejer. Men då var ingen kvar på den här ön, alltså. Det var ju tråkigt. Eller bra. Och här är ett till hål. Shit, de har fått 2 stycken såna här stora... Den void grejer. Ja, precis. Ja, de har visat ett lucky block här. Va? Det är ju skitbra. Jajamän. Där uppe. Ah, där. Har vi ett på vår sida också där? Den tog jag. Okej. Okay. Då ska vi se. Och stenar. Vad trevligt. Ja, men då kan vi ta oss över någonstans typ till mitten eller... Det är 3 pers där. Eller till tangenten, ja just det. Det vet jag inte. Du har inte heller armor, nej. Nej, jag har ju inte det. Där bort... Nej, det var folk där, ja. Jag skulle vilja se någon som går och försöka skjuta ner dem med min pilbåge. Hur långt räcker den här lightning wanden egentligen? För jag försökte skjuta på den där borta, men jag tror inte nej, det träffar. Jag vet inte. Där nere har den så kan...
Där. Ja, ah, jag har 20 sekunder kvar. Det är en bro över till den här ön. Då går vi ner dit. Undrar om det är de som har gått härifrån och dit. Kan vi... Ja, precis. Det kan det vara. YOLO! Luftis! Ah! Skjuter dig, jävlar! Akta! Var det en som heter Galen Hydra förresten? Nej, Galaxy Hydra var det som heter. Jag har byggt in mig. Ja, jag ska försöka gå ner på något smidigare sätt här. Sa flickan. Roligt! Nu kommer han över till dig ju. Ja. Jag vågar inte hoppa ner för då kommer jag ramla. Han är död. Ja, vad bra, jag kommer ner. Där ja, men då springer jag över till den här. Ja, det är bra, softies, det är bra. Ja. That's my boy. Kom han med yxa och trodde att han var cool. Ja, men han hade ju ingen pistol. Han hade ingen fiol. Men det är, jag tror att det är en till här. Jag är inte helt säker. Ja, grejen är att du har ju block i och för sig. Ja, block. Så du skulle kunna blupp. Bygga trappa, så ja. Men vi kan göra en liten trapperoony här. Ja, trevligt, trevligt. Då har vi en efter. Han har ju ändepärlor här ju, den jäveln. Asså? Ja. Men sigoda då? Jag har lite havre om vi skulle göra mer bröd. Och det är pers här. Yes. Här, rakt bort här är tre stycken persar. Är det bro över dit? Persianer, ja. Perser. Är den där bakom oss med dig? Med oss? Ja. Okej. Okay. Här får du. Jag såg inte färgen på namnet. Finns det någonting här nere som de har lämnat till oss? Oj, vad de slåss där borta. Diamant. Fan, vi har ingen armor. Nej, ingen av oss. Går ju så jävla dåligt. Har någon armor på banan? Jag vet inte. Ska titta. Hitta ett nackerblock. Är det ingen där som har armor? Nej! En blazare! Ajajaj! La policia! Upp! Jag kommer att mörda den! Det var samma där som de hade missat på förra. Ah, okej. Okay. Den där block, den där kistan, den sprängs. Det gjorde den. Jag var tvungen att testa när det var så långt bort. Ja. Jag tänkte om det var utplacerat. Nu kommer den på våran ö. Jag ska slå den igen. Över till oss. Yes, jag slår den igen. Det är Trasselsund eller vad det heter. Nej! Alltså öppna inte den här kistan nu. För fan, öppna inte. Alltså du, din lilla Galaxus. Galaxer i mina braxer. Nu är det! Nu är det! Nu är det där du! Jag kommer hjälpa er. Nej! Nej, jag ramlade ut! Nej, softies! Knuckade jag backa ut över kanten. Och du knockar dig själv. Ja, jag visste inte att det var så där smalt. Gråter. Gråter. Jag backar bara. Det ligger en wand där. Det gör det. Var det ja, wand? Två wandar. En TNT wand. Då ska vi titta här. Ja, men titta där. Då kan jag hugga här faktiskt. Sådär. Ja, oh, vad var det andra för något? Den andra röda wanden. Vi ska se om jag kommer upp här bara. Ska jag gömma mig lite. Jag fick TNT och Dragon Breath. Så det är nice. Ah, du är själv i ditt lag nu, by the way. Ja, men jag vinner. Emot fem pers. Du, det är lugnt. Det är lugnt. Ha lugnt, sa jag. Ha lugnt! Jag har fortfarande kvar min pilbåge. Och... Är den bra? Ja, det är explosion. Oj! Så jag tänkte om jag skulle ta lite kvarts här och sen... Bygga mig över med en liten bro. Längst upp på baksidan av jukeboxen finns det lucky block. Längst upp? Jajamän. Oh, you bet your ass. Oj. I'm going there, mer-bro. Mer-bro. Bra-bro-bra. Bet your ass. Ska vi se vart du blir å. Kan betta din röv. Man ska betta den. Lägg ut den på bettnet. Bettnet. Ja, på din bettskena. Där var du, ja. Där du är, där, om du tittar bakåt, alltså bakåt utåt ifrån, rakt ut ifrån mitten så att säga, däråt ja. Hitåt? Nej, vänster. Hitåt? Däråt, ja, däråt ja, på, fast, där du är nu, fast på ön som är rakt fram, där finns det lucky block. Är det en ö här? Till höger om dig. Aha, okej. Okay. Ja, där ute var det lucky block. Ja! Yeah. Och det finns även en rakt upp ovanför dig allra längst upp. Ja, ja, ja. Nu har jag 36... På båda öarna. Jag skulle ta och flyga över nu, tänkte jag här. Ja, fast det finns en på den... Det finns två på den här ön du är på. Ja, men så gör du det. Här ja. Uppe, ja, på den här som ser ut som en kran eller en not eller vad det är. All right. Är också en uppe på den som är gjord av mörkt träd där. Ska vi titta? Jag hoppar upp här så jag får lite bättre översikt. Allra längst upp där ser du den. Finns det... Du kanske inte ser den, men den är längst upp där. Jaha, på jukeboxen. Jajamän, ja, uppe då, på. Då klämmer jag mig upp här då. Ja, och sen kan du titta ner på framsidan så ser du nästa. Yes, yes. Men... Yes! Och hugg! Och det är hugg. Liksom, det är 100% random vad det är. Det spelar ingen roll vart de är, typ att precis. Den här skulle vara bättre. Nej, stämmer.
Nu har du Trassensudd och Eskil Fri som tittar på dig här. Fan vad nice, hälsa. Ja, hälsa från UFO ska jag göra. Och så är det en blaze där nu. Ja, oh. Vad var det? Den känta stensvärd. Sharpness 3! Man tackar, man tackar! Det var inte så tokigt. Där är ett lucky block, ja. Jajamän! Och sen samma på ön till höger också, ser jag. All right. Ja, det är nästan på alla öar. Det är ingen som bryr sig, eller... Nej, labba! Antingen bryr de sig inte, eller också är det för mycket... Eller också har de inte sett den som nej, är nej, precis. Finns det något vatten jag kan hoppa ner? Nej. Nej. Har du mycket block? Nej, jag har 18. Jag tänkte om jag skulle hugga lite och ta mig över. Men jag måste ha lila block för att jag lägga dem i samma inventory. Men... Ja, men du har lila där, va? Eller är det blå? Som är i väggen här. Den färgen, ja. Är det den du har? Ja. Då kan du gå in på kanten. Där, ja. Och sen minar du på den stolpen hela vägen ner. All right. Ja, det är ett lucky block där med, där nere. Är det? Ja, om du går in bakom trappan där. Inte här där nu, antar jag. Om du står 90 grader vänster, höger menar jag. Mm. Där har jag. Där inne är en sån lila blå pelare. Här under, eller? Nej, rakt framför dig. Ja, där. Okej, den pelaren. Så om du står på den och minar ner. Ja, det kan jag göra. Så får du såna block och då kommer du ner till ett till lucky block. Precis. Ska vi se om jag kan... Nu är det bara 3 pers kvar. Och det är jag som kommer bli sist. Jag kommer bli vinnare. Då får de döda varandra. Ja, säkert. Ska vi se, jag hojtar till. Ja, jag ska hålla koll så att jag inte ramlar ner i några hål här. Och när du kommer ner till trät här, då kan du stanna. Ja, jag har ingenting att hugga där. Här. Och så går du runt. Så går man runt. Där, titta, där du! Inga hål, inga hål, inga hål. Åh, jävlar, jag blev. Det var lite gömd. Ja, det var verkligen. Sneaky, sneaky. Då gör vi så här. Sköt! Nice! Du har fortfarande ingen armor. Nej. Men jag tror inte att någon annan har det heller. Kanske de inte har. Fortfarande. Jag ska se, det är 2 pers i mitten helt utan armor också. Mm-hmm. Vad fan, är det ingen armor på den här? Det kanske inte är det. Kanske borttaget. Det är vad du, ja. Hello. Det är en bro över till nästa, ja. Ja, men då behöver jag inte gräva, ju. Nej. Det måste du inte. Vänster. Bakom dig. Vänster? Alltså... Här. Bra, däråt. Ja, nu slängde jag kastar min... du då. Han! Ser du bron? Usel, ja. Jo då satt det. Ja, då satt det. Och där har du 3 lucky blocks vad jag ser. Ja, jag tror inte jag... Ja, det är om man får armor, men det verkar inte som att man får 4 det. 4 lucky blocks, ja. Så jag kan nog hålla mig med det jag har, tror jag. Du har en som är väldigt lätt tillgänglig och den är på baksidan av en. Rakt fram nu, till rakt vänster. Rakt fram, okej. Okay. Där, ja. Där nere, okej. Okay. Ska vi se vad vi får. Ah, potions! 2 mycket bra! Ja, men det är lugnt. Jag tror jag fick någon. Och sen har du en till vänster. Där ja! Poison, perfekt. Poison potion. Instant damage tar vi också. Den är bra. Det blir svinbra det här. Om du går vänster nu. Här ut? Ja, ut på kanten. Mm. Alla längst ut på kanten. Okej. Okay. Tittar du ner till höger här lite grann. Där nere, ja. Ah! Ah! Ingen hård. Ah! Ah, alltså, du. Du kan fortsätta på den där så finns den till. På den där vita. Ja, den är det. Ja. Jag ska bara se om man kan... Och sen har du en till under ön. Byta till. Fan, vad mycket lackerblock också. Roligt på den här. Ja, det är skitmycket. Ja. Det blir väl olika vem man tar med här. Så om jag tar den översta, vad får man då? En yxa! Nej, det vill jag inte ha. Är det bra skit de har eller är det bara skräp? Infinity. Nu har de armor i mitten. Det är klart de har. Ja. Han har 3 armorbitar. Jag har byxa! Jaha, nice. Och den andra har, var han? Han dog. Jaha! Han stod stilla och tvärdog. Låg han ut eller? Ja, det måste han ha gjort såklart. Det måste han ha gjort. Ska se om jag kommer vidare här. Jag ska ner dit, ja. Ja, precis. Men du kan, ja, du har den rakt framför dig. Jaha, hej! Oh, nej. Oh. Det där vill jag inte röra. Här nere hade vi... Kastar du eller sköt du någonting där? Nej. Då är det en som skjuter efter dig, bakom dig. Ja, det skiter jag. Jag såg en pils flög. Ska vi se om vi kan se den jävun. I mitten. Ah. Där uppe, ja. Ja. Har du något att skjuta med? Det har ja, du, va? Det är lugnt. Kolla, pow! Oh! Nej. Nej. Men du har ju TNT Wand också. Nej, kanske inte räcker dit. Nej, inte också. Oh, jävlar, han skjuter också sån där. Ja, det gör han. Akta dig, du. Nu kommer det pil. Aj! Åh, han träffar dig. Aj! Och nu får du skynda. Åh, nu ska du fram med TNT-wanden.
Jag om du kan skynda dig. TNT. Jag måste ut på kanten. Nu är han över. Fan också. Okay, han nu håller i guldäpple också. Ska du få en jävel? Kom då! Akta, gå inte in där! Oh! Det är lugnt. Pow! Right in the kiss här! Pow! Pow! Nu dör jag! Nu dör jag! Nu dör jag! Ut med han! Ut med han! Nej! Nej! Ditt jävla arsel! Rackansch! Och han var sist också. Usch! Det där var slutstriden på matchen. Jag hade ett hjärta kvar. Jag trodde jag skulle ta all, för han stod ju inte och slog mig. Nej, jag tror att du fick din damage potion på dig själv också, va? Jag tror inte det. Jag, inte vad jag upptäckte. För när man får den på sig, då gör man ju så här. Ja, just det. Det kanske man gör, ja. Jag tror inte att den gäller på mig. Nej. Men vi tog den till då. Ja, för fan. Det gör vi. Jag ska bara pausa här. Ja. Tibuku! Hej! Ett lokomotiv! Lokomotiv! Mött på vägen! Och till höger om det är en cykel. Ja, det var det. Ja, där har jag kört. Det här. Kom jag. Fan, vad stor. Oh! Alltså, här räcker det med att gå ut till den här stora vägen så kan man ju ta massor. Ja. Wow! Det regnar rusoblock! Ja, såg det. Ahohoho! Det var blazare här. Jajamän. Racka blazare. Racka pulver. Åh, kycklingen. Oh, jag har inte cyklingar. Okej, jag har verktyg och jag har... Blaze! Jävlar vad jag for iväg! Här kommer en zombian också! Vad fan? Vi fan, jag nästan dör redan. Nej! Av fall damage och brain damage. Okej, ja det kommer en sån där. Död då! Blaze, nej, jävlar! Nej, apan Rune! Åh, nu dör han. Vad håller han på med? Han ramlar i lava. Men gå ut då! Varför då? Tittar han på dig eller? Ja! Han öppnar tre lucky blocks jämt dörren nere i ett hål. Ah! Så, jag fick armor av en zombie. Jaha, fan vad nice. Vi ska se, vi kan döda den där. Och vi vill döda... Vad fick jag? Titta, här kan jag hugga järnblock, ja. Vad fick jag för något? Invisibility, jaha. Baj, nu är jag osynlig. Shield one. Haha! Oj, döma mig mot blazen. Har vi någon workbench någonstans? Jag har inte sett någon. Den där blazen, alltså, den var inte rolig. Nej, nej, nej. Nu är den död. Tar vi mat här då? Ja, jaha, då är du också där. Ja, jag är här. Vi kanske borde ta oss över till vägen. Det borde vi verkligen göra. Ja, för det är inte så jävla långt. Vi kan göra det här. Jag skulle behöva ha en workbench. Jag är nästan döv hunger här. Ja, precis. Jag har... Kan ni ställa er bredvid varandra? Ha? Ta bild. Nej, vi håller på att slåss här. Vad sa han då? Ja, kan vi ta bild? Kan vi ställa shit, er? Här kommer det massor med folk. Ja, jag kommer. Jag fick en pil i plyten nyss. Jaha, okej. Okay. Men, ja, där borta är en. Är det... Shit, vad potions! Ja, det är en fuling. Ja, det är därför jag springer tillbaka igen. Jag ska döda den. Här är en till fuling. Oh shit, jag är ju nästan död. Och så möter jag en här. Backa då, backa då! Då skrämde jag iväg med svärden så jag kunde springa och gömma mig själv istället. Hallå du, lilla fuling där uppe! Du är så hungrig så jag inte kan springa ens en gång och det finns ingen workbench jag kan göra mat. Det är taskigt. Fan, finns det inget trä för? Men, finns det inte trä på den här banan? Titta. Nej, nu skjut! Ja, nu dör jag. Nej, inte igen! Sofis was killed! Det finns ingen... Jag kunde inte äta. Jag hade två hjärtan, eller två hunger och tre hjärtan. Allt var från blazen. Dog de där borta? Ja, på våran och den där tjejen där. Okej, jag kommer ta den här. Men jävlar ska du få, jag ska hämnas din död! Ja, gärna. Och vi hade missat Lucky Block också. Ja, jag såg det. Ja, det är ju en drag racing bil här på våran ö. Ja, det är det. Nej, det finns inget trä på ön. Nu flyger jag runt och tittar. Hörde du, ska du springa över där? Ah, ska du ta bort den? Du har ingen wand. Nej, jag har ju inte det. Ta lackerblocken där då. Ja, ska vi se. Är det hit bort va? Bakom dig tror jag. Nej, det var det. Här var det. Åh, Enderpearls! Mycket bra! Nice! Hon har pilbåge. Jajamän. Det vet jag. Yes, jag nu kommer hon efter dig. Nu är hon bakom dig. Bakom dig. Gå! Jag ser det. Du har röstning. Du är inte så jävla osynlig som du tror. Nej, precis. Nej, nu kommer jag ju dö här. Nej! Kom igen då! Det lilla... Knuffa! Daj! Oh. Alltså, du springer som att du vore någonting. Vad har du ätit egentligen? Du blir inte hungrig. Jag har ätit... morötter hade jag. Jaha, du, det ligger en wand. Det ligger två wands uppe på däcket här på. Jag måste gå. Där är en workbench. Äntligen. Så jag kan göra bröd. För jag har ett halvt hjärta. Aha, okej.
För det ligger två wands och flyter på däcket på våran drag racing bil. Jag kan hoppa över och ta det, de också. Nu är det två pers där nu. Ja, okej. Okay. Hej då. Ja, precis. Så, okej. Okay, nu börjar jag få upp lite hjärtan här. Ja. Det är en enda, vad säger jag, det är lucky block på varsitt däck på cyklarna. Var uppe, ja, precis. Och jag har ju faktiskt block, så jag skulle kunna börja se här. Det är någon som har byggt upp så här tidigare, men inte tagit blocken. Ja, det kanske varit nedskjuten eller något. Ja. Byggt ju precis jämte där. Oh, bröd! Brödare. Och sen var det på andra däcket också. Jajamän. Vi ser hur många det är kvar. Det är en, två, fem kvar. Plus dig. Har jag någon? Nej, jag har ingenting att skjuta med. Kolla ute på ön till höger där. Ja, jag såg. Han, det står en uppe i stolpen där. Det var ju den som var efter dig. Aha! Jag blir så, ska de hålla på där? Ja, den där är rädd för dem där nere. Ja, ja, jag går och tar... Och kolla. Oh, han kastar bomb på han. Det är lucky blood. Nu ramlar ju den andra. Nej, han dödar sin kompis! Han splifar sin kompis där. Ja, just det! Nu är då han glad i Skype, om de skypar. Slime wand! Aha! Kan du skicka över en slime på honom kanske? Om den går så långt. Se. Eller har du pilbåge kanske? Nej, jag har ju inte det. Nej, för... Åh, testa på han där uppe, ja. Nej! Så dumt den har fall damage. Ja. Men jag funderar på om jag ska gå runt och ta han den där i ryggen. Ja. Tittar ifall det finns någon mer lucky blocks någonstans, men jag ser inga. Jag tar och det är lite. En längst bort bakom tåget på vägen är den. Åh, oh shit, det är en i varje lag här ju. Ja, det är det. Alla är var för sig. Jag ska bära det här helt själv alltså. Här borta har du Swaggy Boy. Det här är jag. Vid tåget. Ja, nu ska du få Swaggy Boy. Jag har ju fan Ender Pearls, vad höll jag på med? Jag tror inte det finns några lucky blocks kvar någonstans. Ska jag putta ner din jäkul? Vi ser vart du tog vägen. Där var du, ja. Men... Han gick ner. Nu är det... Var tog... Jaha, den som var där uppe. Dog den eller? Jag vet inte. Det sitter en blomma där istället. Det sitter en blomma på jordblocket där uppe. Lite roligt. Det är hans grav. Ja. Hoppar jag vidare här då? Ja, vart tog den... Det är en i mitten där nu, till vänster. Där har vi trä. Det kanske jag skulle gå över och ta och sen göra ett järnsvärd istället. Det är vid flygplanet där. Ja, jag ska... Det ligger tårta där också. Du kan äta. Jag ska hugga lite trä här, så jag ska springa tillbaka till cykeln jag var nyss. Eller ifall jag gör en workbench redan här. Om det finns det här hela trädgårdbock. Ja. Och för nu är det fasen slut på Lucky Blocks. Det är en på våran startö. Där är den andra. Vid bilen. All right. Och så är det en vid tåget. Det är där de är. Så, nu ska vi se här. Han har inget verktyg. Han står och slår kobbel med handen. Järnsvärd är viktigt. Sen saknar jag braller. Har jag råd med det? Jajamän. Du har råd med brallor. Plupp. Mycket nämligt. Där. Så där då. Nu är jag fan redo. Nu har jag järnsvärd, järngrejer. Lite block skulle inte skada. 22 block har jag. Undrar om jag kan ta mig här och sen ta den där. Nej, jag hoppar över här ju. Ja, det kan jag. Här är mycket tuffare. Nu kommer de att mötas här snart. Vad kastar han över 10 till det för? Du är ju ingen där. Säg det. Du har ju TNT wand. Ja, jag ska bara... Han har inte en aning om att du var där. Nej. Är det Swagboy eller? Ja, han slår dig med obsidian. Ja, det går bra. Så. Tack. Tack för lightning wand. Hade han roligt? Lightning wand hade han. Jaha, men nu är den sista vid bilen. Yes! Där, jag rakt fram. Biljävel! Hör han? Är han inne i... Är det en bil? Ja, nej, han har byggt in sig. Det är flygplan. Nej, vid den röda bilen. Där vi börjar, reser bilen. Där bort, okej. Okay. Han byggde in sig och han står och crouchar i ett 1x2 hål. Han har alltså inga grejer. Han har järnarmor. Ska vi se, tar vi den och så TNT wand. Ja, jag kan se exakt vart han är någonstans. Upp! Det där är ju bara töntigt att bara stå där. Ja, jag hör han håller på och bygger. Vart är? Bakom dig, rakt ner här. Rakt under dig, typ. Okay. Nu kommer han komma ut i grottan här. Den grotta är till vänster. Där, ja. Där kommer han komma ut nu. Där, han är där, ja. Han tog skada. Din färgglada jävel! Heter du Skoffer? Nej, du heter Slofferi. Slofferi? Slofferi, det där var ju... Det där var ju... Vad heter det? Cheat. Du bara stod och duckade ner i ett 1x2 hål. Det var Epic Win! Ja, det var det faktiskt för vissa, kanske. Tumma upp för Epic Win! Ja! Oh, ses vi imorgon! Ja, det gör vi. Hej då! Hej då!
skulle de se.